också en sån jävla kväll. Kvällstidning? Ja. Jag hoppas. Så gammal. Ja, dog han här? Va? Dog den? Nej. Det blev varg. Den gick upp där och kraxade som fan alltså. Ja, de bor ju där uppe. Nej, den här satt och sov. Ja, fy fan. Ja. Men det roliga var, vet du, att jag vägde en hoppa upp och skulle peta vägar. Jag nådde inte, va? Nej. Jag gick in och köpte kvällstidning i Pressbyrån. Hoppa upp och damma till den. Ja, fy fan. Ja, här har du fast skett ner i pengar.